Utan strategier är det svårt att nå sina mål. Men ett tips kan vara att du tänker på din väg mot målet som att du står inför en trappa. Men det är för långt att hoppa hela vägen upp, liksom på en gång. Det är lättare om du delar in vägen mot ditt mål i små steg. Då kan du liksom gå upp, ett steg i taget. Om du ska lära dig glosor till ett läxförhör till exempel, ta första steget med att lära in några glosor. Öva några minuter, vänta i 10 minuter och öva sen igen. Sen övar du in några nya glosor på samma sätt. Dessutom repeterar du de förra glosorna. Fortsätt så tills alla glosor sitter. De här små stegen gör det mycket lättare än om du skulle försöka lära dig alla glosor på en och samma gång. Tänk måltrappan i huvudet när du planerar ditt skolarbete. Dela upp arbetet i mindre delar och gör en sak i taget. Under din promenad ska du på de här platserna visualisera. Alltså skapa bilder i huvudet av olika saker, händelser eller personer som du ska lära dig. När jag gick förbi en öppen plats så såg jag en kör från en sån som började sjunga flera.